Välkommen till Skrivradion. Jag gör den för dig som älskar att skriva, så som jag gör. För dig som vill inspireras och lära dig mer om skrivandet, vad det innebär att ha ett skrivande liv. Jag går upp varje morgon för att hjälpa fler människor att skriva sina böcker, överkomma sina motstånd och hitta skrivglädje. Det bästa jag vet är att se en gnista av hopp om att man kan tändas i någons ögon. Mitt namn är Jeanette Niemi. Jag är skrivpedagog och författare, verksam i det egna företaget Kreationslotsen. Nu börjar vi. Välkommen till Skrivradio. Idag ska vi frossa i två teman. Att skriva noveller och att skriva spänning. Det är inte historiskt på något sätt. Det har vi gjort förr i Skrivradion. Historiskt är dock att jag då aldrig har haft så många gäster på en och samma gång. Under det här året så har jag tillsammans med 8 författarkollegor arbetat på en antologi som vi lanserar nu när det närmar sig jul. Det känns rätt lämpligt då novellerna har en anknytning till julen och namnet är Julskuggor. Ja, vem vet vad som döljer sig i skuggorna kring jul? Vi som har skrivit dessa mysrysliga noveller till antologin Julskuggor är Linda Andersson, fantasy- och skräckförfattare, även känd som Fantasy by Linda på Instagram bland annat. Jessica Linke, thriller- och skräckförfattare, boende i Göteborg och även aktuell med romandebuten Reningseld, som är en psykologisk thriller. Vet i tusan om jag kommer att våga läsa den. Kristoffer Soner, deckarförfattare som skriver om rock'n'roll-detektiverna Hansson och Nilsson. Vi har också Maria Fallström som är en mycket produktiv författare som också brer ut sig över genrer som deckare och feelgood. Therese Johansson, hon författar normalt feelgood men gärna med lite spänning i. Hon debuterade 2021 och är redan aktuell med nya läskarameller. Britta Lundqvist har författat facklitteratur kring kommunikation och motivation och provar sig nyfiket fram, vilket leder till exempel till att du i denna vår antologi kan avnjuta hennes novell Pensionat Julia. René Ripman må se vän ut, men i henne ryms en författare som inte räds för vare sig fantasy, erotik eller magisk realism. Anna-Maria Ekblad har du mött många gånger i Skrivradion, charterdeckarförfattare som nu skriver på den fjärde romanen i en serie av 14 charterdestinationer där reseledaren Anna Lindblom råkar in i trubbel. Och så jag då, Jeanette Niemi, som ägnar mig mestadels åt skrivande om skrivande men även gärna frossar i att skriva om relationer och vardagsrealism. Tillsammans har vi alltså skrivit 9 olika noveller. Mycket olika noveller. Det enda de har gemensamt är att vi har för avsikt att skrämma upp våra läsare. Eftersom vi gör det på så olika sätt så skulle jag säga att här har man en riktig liten pärla för att hålla sig vaken ända fram till jul. Jag har bjudit in dem allesammans till Skrivradion för att utforska skrivandet tillsammans med dem. Och vad kan passa bättre än att utforska just novellskrivandet och hur man skriver spänning. Vi börjar med gänget som ska prata om noveller. Det är Jessica Linke, Linda Andersson, René Ripman och Britta Lundqvist. Varmt välkomna! Tackar! Tack! Tackar! Tack. Sådär, då har jag hållit låda en liten stund, så nu är det dags för er. Så ni ska få presentera er själva, helt kort tänkte jag, med den novell ni har skrivit. Så att lyssnarna får lite pejl på vad man kan döpa en novell till. Och så vilken tema den behandlar tänker jag också. Det kan också vara väldigt intressant kring när man börjar skriva noveller eller när man skriver noveller. Vad man utforskar för något. Sånt gillar jag. Ska vi börja med dig Linda? Ja, men det kan vi göra. Min novell heter Mörkerminnen. Och jag behandlar temat mystik. Lite hemligheter och minnen som borde vara omöjliga. Det är jättespännande, eller hur? Ja, blir läsa. Den ska vara lite omöjlig. Ja, det är lite tanken, eller hur? Exakt. Tusen tack och välkommen Linda. Tack. Nu kikar jag på dig, Renéa. Ja, jag har skrivit Roffes sista åk. Jag har vänt mig till
mystik fast med humor. Så att min historia, den kommer leda till skratt istället för rädsla. Härligt. Tusen tack. Det är jättekul. För spännande var den i alla fall, kan jag ju säga. Spänning kan vara så mycket, men det ska vi prata om lite senare. Välkommen, Linné. Tack. Men Britta då? Ja, min novell heter Pensionat Julia och jag har valt ämnet mystik. Och det handlar om saker som man inte ser, men som finns där, eller finns det eller inte, eller vad är verklighet och vad är historia, och ja, lite grann i den här osynliga världen och spännande saker som kan hända där. Mm. Tusen tack. Välkommen. Tack. Och så har vi vår skräckförfattare Jessica. Är det skräck eller är det thriller? Ja, jag hade faktiskt svårt att bestämma vilken genre min novell är, för att den är ju mer än thriller. Den är egentligen mer nästan skräck, skulle jag vilja beskriva den som. Novellen heter Objektet och jag har fördjupat mig i psyket hos en stalker som inte fattar när det är dags att lägga ner. Den handlar om en kidnappning och om en känd influencer. Och att återställa vänskapen med den här influensen. Så att den är väldigt psykologisk och väldigt morbid på ett sätt. Men ja. Och också tänker jag när jag lyssnar, alltså att den är ganska förankrad i nuet. Jag tänker på influenser, ja, med att det känns väldigt så här aktuellt som det är nu. Det är otäckt i sig. Ja, jag tänkte liksom, vad är det mest aktuella som unga människor kan relatera till framförallt? Och det är just relationen till influencers och youtubers, att många unga tror att de känner de här youtubersarna och influencersarna, men det gör man ju inte egentligen. Nej. Så då tog jag det och bredde upp det. Usch, vad spännande. Jag säger usch. För jag är ju ingen spänningsförfattare egentligen. Men det är inte riktigt sant. För att om jag då ska berätta, så heter min Dunkla minnen. Och det är en berättelse som, ja, man kan väl kalla det för vardagsrealism. Och den drivs ur min egen rädsla för att tappa minnet och förtvina. Vilket jag tycker är bland det värsta man kan vara med om. Så som sagt, det finns många karameller här. Okej, sa jag välkommen till dig, Jessica? Annars säger jag det nu. Välkommen. Tack. Tack. Så, okej, vi ska snacka noveller. Och då tänker jag att vi kan snacka noveller ganska fritt. Men jag tänker mig att vi vill ju veta lite grann så här, olika saker om noveller. Så ja, men vi kör så här. Varför? Varför novell? Varför ska man skriva novell överhuvudtaget? Ja, Linda! Ja. Nej, men personligen så tycker jag att eftersom att jag skriver långa romaner också, så tycker jag det är väldigt skönt att mellan varven liksom bryta av med en kortare berättelse. För noveller kan både vara väldigt, väldigt korta mitt emellan och lite längre, som de vi har med här i Julskuggor. För det tycker jag liksom föder ny kreativitet och ny lust för skrivandet. Så därför älskar jag att skriva noveller. Mm. Jessica? Ja, jag kan bara hålla med. Och det är också ganska skönt med noveller att ofta så får man ett bestämt tema, eller alltså typ, jag tänker på novelltävlingar och sånt. Det är en jättebra utmaning som utvecklar kreativiteten. Och att förhålla sig till väldigt kortare format när det gäller dramaturgin, att snabbt komma till saken, är en jättebra sätt att utvecklas på. Mm. Mm, det är verkligen sant. Vad tänker du, Renée? Jag älskar ju att skriva noveller, lite som Linda var inne på också. Jag har väldigt mycket idéer
och saker jag vill förverkliga, så att jag har lite som hobby att skriva en novell för att komma ihåg mina idéer. Så att här fick jag ju utveckla den idén ordentligt fullt ut. Så att jag rekommenderar att få igång med skrivlusten helt enkelt. Verkligen. Ja, jag håller med där. Jag tycker det är härligt att det är kort. Jag är lite otålig, så att en novell kan man ändå få till lite snabbare, och man får ett driv i historien. Så jag tycker det är väldigt kul. Ja, jag håller med dig. Det här är ju också en så här ganska vanlig föreställning som jag möter. Att man tänker så här, men det är mycket lättare att skriva en novell för den är kort. Och det kan ju vara det ur det perspektivet. Att den inte är, alltså den kräver inte så mycket uthållighet på det viset. Men sen är det ju med det där andra, att man då ska få plats med allting också i novellen. Ja, precis. Man ska få med allting på kort, så det blir, man får skruva till det lite grann, tempot tänker jag också. Vad var svårast för dig, Britta? Vilken var din största utmaning med att skriva den här novellen just? Jag hade nog kunnat skriva ett ännu kortare, så min utmaning var att fylla ut lite grann faktiskt. För min historia var liksom klar, så jag fick sätta lite mer kött på benen på vissa saker. Ja, just det. Och det var nyttigt. Ja, det är ju jättenyttigt. Och det här är också rätt roligt, för det här möter man ofta. Antingen så har man väldigt svårt att skriva kort, eller tvärsom. Alltså att man får lägga på eller dra bort efteråt. Sådär. Vi kanske ska lägga till det att i just den här antologin så har vi varit då 9 författare och alla fick skriva 10 000 ord. Och det är ganska långt. Det är betydligt längre än de som jag har varit med i tidigare, där man har haft väldigt mycket kortare, som har varit kanske 24-30 stycken författare i samma bok. Så det här var en annan typ av utmaning tycker jag att göra det här. Det var kul. Ja, vad tänker Linda om det här med svårigheterna kring att skriva noveller? Ja, jag har ju lite svårt att begränsa mig, för att jag har förmåga att skriva långt. Jag vill ju ofta mycket mer än vad som får plats. Så min novell blev ju över 10 000 ord, så jag fick gå in och skära i den en hel del. Men det är väl nyttigt att lära sig att hitta, som sagt, kärnan i berättelsen. Och försöka hålla det där och inte spåra ut. Och just det här att skära i ord är också rätt bra, för att ofta så använder man ju rätt så mycket onödigt. Alltså i noveller så behöver man inte ha de här stora beskrivningarna, utan man kan gå lite mer, tätt inpå kanske. Det blir lite mer naket, eller? Ja. Kanske. Ja, fortsätt där. Ja, men när jag skriver romaner så... Eller när alla skriver romaner, man har ju mycket mer utrymme på sig. Och då kan man brodera ut saker, men det kan man inte göra i en novell. Utan det gäller att hålla sig till saken, som sagt. Ja. Mm. Lite flummigt. Ja. Mm. Och då kommer jag att tänka på en sak, vilket folk ofta säger så här. Gestaltning tar mycket plats. Hur tänker man då? Jag sa nu inte att jag håller med om det. Hur tänker ni kring det? Alltså, förlåt. Man mer eller mindre? Jag tycker det gör det verkligen inte. Det behöver det verkligen inte göra. Så länge man vet hur man ska gestalta, så kan man gestalta med bara ett ord. Eller genom sättet man skriver på. Lindas novell till exempel har otroligt mycket gestaltning i bara tonen. Alltså det är gestaltning i orden, men det finns liksom så väldigt mycket mellan raderna i Lindas mörkerminnen. Så gestaltning behöver liksom inte ta jättemycket plats. Ha, tack för det, Jessica. Där fick vi ett köpargument. Vill du träna på gestaltning? Köp julskuggor. Underbart. För det är nämligen min erfarenhet också, alltså att man tänker ofta att det är så, men det behöver verkligen inte vara så. Man får så väldigt mycket mer sagt om man gestaltar på ett effektivt sätt.
Mm. Okej, René då? Var det lätt att skriva den här novellen? Tvärtom där mot Britta till exempel. Jag hade ju svårt att hålla mig till 10 000 ord. Så jag fick göra precis som Linda, gå in och skära. Behöver han verkligen säga det här? Eller behöver jag den här karaktären? Är han nödvändig? Så att jag fick ju också gå in och skära. Och det tyckte jag var ett av de svåraste momenten att göra. För att jag gillar ju de här karaktärerna att plocka bort. Ja. Det blir mina kompisar. Och i din novell så har vi ju också det här humorinslaget. Yeah. Och nu gissar jag bara så här, men då tänker jag så här att du hade ganska kul när du höll på med det här. För det kan liksom kännas när man läser att du tyckte det var roligt. Och då har du fått ta bort lite grejer som du egentligen vill ha kvar. Ja, precis, det också. Jag fick, men ändå, jag fick göra om lite scener, men jag kände efter ett tag att det här var inte tillräckligt roligt. Så då fick jag gå in och skriva om. Och jag har ju jättemycket hjälp av min syster som också är författare. Och hon säljer ju en enorm mängd böcker. Så hon är väldigt, väldigt duktig på sitt område. Och hennes hjärna funkar ju inte riktigt som en traditionell människas hjärna. Så om jag fastnar i ett skämt så lättar hon upp det. Så att hon är ju bidragande faktor att jag verkligen fick till det här humoristiska. För det är första gången jag skriver humor överhuvudtaget. Så det var jätteroligt. Det var otroligt spännande. Och sen hade jag ju Kristoffers soner som jag bollade med. Han sa, för att jag höll ju ändå igen. Men Kristoffer var ju så här, det här kanske är lite, får ju alla på det i Sverige. Det här kanske är dags att ta bort det. Jag ser en hel del då. Man får få all in allt. Men resultatet blev bra, jag är faktiskt nöjd. Nej, ja. Det där är en annan sak som jag tycker har varit kul med det här samarbetet som jag inte heller sett i de andra. Nu var ju inte det här någon tävling eller så, utan vi gick ju ihop och gjorde det här tillsammans utifrån samma villkor så att säga. Vi har stöttat varandra under vägen, det vill säga läst varandras texter och haft möten och snackat och sådär. Det här skrivsammanhanget tycker jag har varit väldigt värdefullt också här. Jessica då, svårigheter? Skulle du fråga mig för några år sedan så hade det varit att så hade jag sagt typ så här, men det är jättesvårt att skriva kort. Av samma anledning som Linda så har jag alltid tyckt om att skriva väldigt mycket längre. Men sedan jag började skriva mer noveller så har det snarare blivit sagt om att nu när jag skrev objektet till Julskuggor så fick jag snarare fylla ut med smyckande ord för att det skulle bli lite, lite längre. Och den kom inte ens, jag tror inte ens den kom upp i 10 000 ord, utan det hamnade nog på 9 000 någonting. Så det svåra är väl, egentligen är ju det att få fram karaktären, alltså att läsaren lär känna karaktären och känna med den. Det kan ju vara svårt även i romaner, men det blir ännu svårare när det är en novell. Så då är det viktigt att man snabbt fångar läsaren genom gestaltningen till exempel. Eller hur karaktären pratar i dialog och så. Ja men precis, jag tänker på det också om jag jämför också med min egen novell som ju är en ganska, vad ska man säga, introvert historia. Det handlar ju egentligen om en och samma karaktär som man får följa och som tänker och har sig och så. Det är ju ganska långsamt liksom, men då har man ju ganska mycket utrymme att just utveckla karaktären. Men jag tänker det är också en svårighet. Om man nu ska ha lite fart och hastighet på det här, då behöver man göra andra saker också. Som att hålla spänningen uppe liksom. Mm. Mm. Har ni några tankar kring det? Vad kan man liksom... Du måste ju ha en stark premiss, alltså någon slags risk i storyn. Vad riskerar den här karaktären om bla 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 händer? Eller vad riskerar karaktären om någonting inte händer? Och så. Just det, precis. Okej, vad spännande. Hörrni, jag har blivit nyfiken på en sak när jag lyssnar på er. En sak som jag inte vet. Och det är hur växer era noveller fram? Det vill säga, börjar de som ett litet frö? Skriver ni allt på en gång? Eller skriver ni lite och lägger till? Eller berätta, hur går det? Vem vill börja?
Jag kan börja. Ja. Ja. Nej, men jag är ju sån här känslomänniska, så jag bara skriver och skriver och rakt på. Jag håller inte på att värdera eller på något sätt tycka att texten ska bli något speciellt perfekt eller så, utan jag bara skriver och skriver och sen så går på känsla mer, kan man säga. Och den här berättelsen som jag skrev nu, Pensionat Julia, den är ju delvis självupplevd. Så jag plockar ju väldigt mycket saker också från mina egna erfarenheter och mina egna människor som jag har mött och situationer jag har varit med i och så vidare. Så ja. Och så är jag liksom i berättelsen själv under tiden jag skriver. Om ni förstår vad jag menar. Mm. Ja. Jag tror att vi alla förstår precis. Ja, härligt. Tack, Britta. Vad säger du, Linda? Ja, jag har faktiskt börjat göra synopsis även från noveller. Små och korta. Och vi kan väl säga att jag skriver ju ganska organiskt ändå. När jag har gjort synopsisen så skriver jag på tills jag stöter på hinder. Och då är det liksom tillbaka till att sätta ny struktur och... För att ofta så är det ju någon liten knut som kommer i vägen. Så brukar det funka när jag skriver i alla fall. Men ja, jag skriver på rätt så bra ändå, tror jag. Mm. Den här synopsisen, hur omfattande är den liksom? Den är inte lika lång som novellen, antar jag. Nej, längre, nej. Nej, den är inte jätteomfattande, men jag har liksom en liten tidslinje med vad som ska hända. Sen händer det ju andra saker på vägen, så att det är ju därför jag får gå in och ändra om. Och så kanske man ser att, upps, så hade vi en liten tankelucka eller någonting, en logisk lucka. Ja, i det här fallet så var det kanske på en halv sida, synopsisen. Mm. Och sen använder jag... Karaktären där, miljön... Ja. Ja, men precis. Och viktiga händelser som liksom som ska vara med för att lyfta spänningen. Mm. Mm. Ja. Jag är ganska flummig. Ja, det tyckte inte jag var så flummigt. Det finns väl betydligt flummigare typer än du, låter det som. Ja, jo, kanske. Ganska klart. Skriva en synopsis och sen skriver jag. Och sen så blir det inte allt riktigt som jag tänkt. Så då får jag göra... Men det låter väl som en författares dag, tänker jag. Mm. Tack, Linda. Du då, Renéa? Jag har ju alltid väldigt mycket idéer, tyvärr. Så mycket. Jag är alldeles tom på idéer. Men kommer jag på någonting extraordinärt så försöker jag tänka ut ett slut. Så jag har alltid ett början och slut och sen så skriver jag bara. Och jag vet inte själv från dag till dag vad som ska hända. Så att när jag läser mina texter för min familjemedlemmar, och de bara, åh vad spännande, vad händer sen då? Ja, det vet jag inte förrän jag fortsätter imorgon, brukar jag säga. Så det är lika spännande för mig att skriva. Mm. Vad kul! Ja. Ja. Det här är verkligen spännande hur olika man är. Och det finns faktiskt författare som, jag vet inte om du gör som med dina romaner också. Gör du det? Ja, du gör det. Ja. Och det är rätt fascinerande. Jag pratade med Mattias Edvardsson bland annat. Och han gör ju så alltid. Han vet liksom bara vad som ska hända precis sen. Det är ju... Vad skulle du säga? Jag sa jag är väldigt luststyrd. Så allting handlar om dagsform och vad jag känner för. Och sen låter jag det bara orden flöda. Sen kör jag korrektur efter det. Så det får hända allt möjligt. Så jag får ju såga lite. Jag får alltid börja dagen efter med att såga i manuset. Det här var inte så bra. Det här gick över gränsen. Men kom jag in i språket igen och sen kan jag köra på. Så att jag har hittat mitt sätt och det funkar jättebra. De är aldrig förutsägbara i alla fall. Det har jag fått höra. Just det. Kul. Härligt. Tusen tack, Renéa. Jessica, hur går det till när du skapar dina? Jag tänkte på det. Jag skriver ju synopsis när jag skriver romaner, men jag gör inte det när det kommer till noveller. Förmodligen för att jag inte vill låsa mig på samma sätt, utan jag bara skriver. Jag kan inte förklara det på något annat sätt. När jag skrev objektet så satte jag igång Carol of the Bells på repeat tills jag blev galen. För att komma in liksom i the state of mind. Så att jag tror att jag utgår ifrån känslan som
karaktären har. Och sen så bara låter jag det springa iväg med texten. Typ. Och sen så blir det ju då dagen efter att jag måste gå tillbaka och fylla ut plot holes eller korrektur och sådana där saker såklart. Så det blir inte perfekt på en gång, utan man måste ju gå tillbaka. Ja, ah, vad intressant. Gud vad spännande. Man ser ju, det här tycker jag är så intressant. För det, det finns många olika sätt att göra det här på. Det finns liksom inget rätt sätt. Utan det, hitta ditt sätt. Så. Jag har gjort någon variant av er allihopa, tror jag. Alltså, jag tänker på Linda som har gjort den där lilla synopsisen. Det gjorde jag också, för att när jag fick den här förfrågan så satt jag med förberedelsen inför en roman. Och då plockade jag ut vissa delar ur den och så fortsatte jag, och då gjorde jag en liten synopsis. Men sen så gick det till precis som du beskrev nu, Jessica, att det liksom växte fram och så fick jag gå tillbaka. Och så är det alltid med mina noveller. Det är minst 20 vändor innan jag ens har kommit i närheten av något. Okej, det börjar bli dags att runda av. Vi ska snart ta in de andra författarna. Och då är ni precis som i vilken Skavlan-soffa som helst. Så ska ni få lämna era fåtöljer och så ska vi ta in de andra. Men innan jag släpper iväg er, så ska ni få, vi ska göra en liten övergång här till det andra gänget. De ska ju prata om spänning. Så varför inte avsluta med att, för det kan ju ni också. Så vad skulle du vilja skicka med till läsaren när det gäller att skriva spänning? Alltså ditt bästa tips eller vad som helst liksom. Undvik klyschor skulle jag vilja säga. Ja, undvik klyschor. Har vi något exempel på en sån? Nej, det vet jag väl inte om jag har. Men alltså, titta på utgivna noveller som har med spänning att göra och gör motsatsen till det, tänker jag. Att våga vara originell, kanske. Alltså det här är ju helt underbart. Du är ju fantastisk på att ge köpargument. Det här är ju ytterligare ett. Läs våra noveller, gör tvärs om. Tusen tack, Jessica. Underbart. Vad har vi mer för tips? Britta? Ja, men jag tänker väl att bygga upp historien. Liksom att ta ett litet steg i taget. Lite teaser sådär. Kanske inte så förutsägbart, utan man vet inte riktigt vart det ska leda. Ja, just det. Mm. Håll spänningen uppe. Mm. Tack. René? Ja, mitt tips är nog att utmana dig själv. Är du mörkrädd, gå ut 12 på natten, ställ dig i skogen. Stäng av telefon och allting och ta in vad du känner verkligen. Utgå från det. Så utmana dig själv. Det är mitt tips. Ja. Väldigt bra tips. Ja. Usch. Jag vill skriva feel good. Det är tungt. Jag har det läskigt. Jag vill säga till dig som lyssnar, du hör, det är inga vanliga babes här. Det är tuffingar. Tusen tack, Renéa. Jag ska sova på den saken. Linda, vad säger du? Ja, jag tycker ju om det som man får läsa lite mellan raderna. Och jag tycker det kan bygga upp en himla härlig spänning. Att inte allting står där svart på vitt, utan att man liksom känner det lite inom sig på något sätt. Det gillar nog jag. När liksom inte det är en massa blod och splatter och så, utan att det är den krypande obehaget som får tag i en. Tusen tack. Och det är väl där någonstans jag också hamnar. Jag vill nog säga dels det liksom. Som med allt skrivande egentligen, är det inte så? Alltså hitta det som roar dig att skriva om och som du vill utforska och hänga med en stund. För även en novell tar en stund att skriva. Och sen typ skriv. Liksom, det är vad vi behöver göra. Hörrni, vad roligt det var att ha er här. Tusen tack för att ni kom. Ja, tackar. Tack. Och nu svidar vi om i studion och tar in gänget som ska utforska att skriva spänning tillsammans med mig.
Jag säger varmt välkommen till Therese Tessan Johansson, Anna-Maria Ekblad, Kristoffer Soner. Hej och välkomna! Tack! Hallå, hallå. Jaha, är ni ja, vad kul. Är ni taggade att prata spänning? Absolut. Jajamän. Mm. Absolut. Då så, vi ska väl börja med att ni ska få berätta om er novell. Nu har jag ju presenterat er inledningsvis, men ni ska få säga ett par ord om er novell. Vad heter den och vilket tema har du arbetat på? Ska vi se, är det någon som känner för att börja? Kristoffer kanske? Ska jag börja? Jag kan absolut. Novellen heter Snön faller och Frank med den. Och tycker man att man känner igen det så erkänner jag utan omsvep att det är snott såklart rakt upp och ner från en av Ulf Lundells mer kända jullåtar. Det var väl lite det som idén kom ifrån också. Men temat är, jag ville utforska lite grann psykologin bakom, alltså vi människor är ju inte, vi agerar ju inte likadant med alla vi träffar, utan man är ju kanske en Kristoffer i det sammanhanget och en annan Kristoffer i ett annat sammanhang och så vidare. Och man har lite dubbla, jag ska inte säga ansikten kanske, men lite så. Och jag ville utforska det här och gå in djupare i det psykologiska lite grann och se. Ja, vem är man egentligen? Det finns ju en anledning att karaktären heter Frank. Eftersom att Frank betyder att man är ärlig egentligen också. Så, eller väldigt öppen av sig. Och det eventuellt kanske han inte är. Det får man ju se om man läser novellen. Det var bra, eller hur? Man kan säga att det är lite som en julklapp, som att det är ett jultema. Att man ser ju omslaget, så skakar man och undrar vad är det där i. Så är det någonting helt annat när man väl öppnar. Så att lite så. Ah, alltså va? Vad måste vi säga att man blir sugen, eller hur? Den här antologin måste man ju ha, det förstår man ju. Så, Anna-Maria. Mm. Ja, min julnovell heter ju Djävlebocken och jag har under flera år gått omkring och retat upp mig kapitalt på att den där stackars Djävlebocken i Gävle brinner år från år. Jag har till och med gått in och tittat och av de 50 plus åren som Djävlebocken har varit upprest på torget där så är det mer än 50% av gångerna som den har brunnit ner. Så att det var det som fick mig att börja skriva i det här sammanhanget. Jag ville veta varför. Mm. Även det är ju någon form av så här psykologisk grej bakom, tänker jag. Varför gör man en sån här sak överhuvudtaget? Och, det finns en lösning på det. Om man läser Djävlebocken så får man veta. Ja, precis. Då får man veta. Mm. Tusen tack! Och då har vi dig kvar, Therese. Mm. Ja, jag har ju skrivit Julottan. Och den heter ju det för att det är ju fortfarande romantik jag skriver om. Men jag älskar ju också folktro och övernaturligt. Så det går lite åt det hållet. Och vad gör man när man förlorar den man älskar mest? Man söker sig åt alla håll som finns inom det övernaturliga kanske. Mm. Så jag försöker utforska den delen lite. Mm. Usch, vad spännande. Och ledsamt blev det också. Det här tycker jag är en av styrkorna, hörni. Tack, Therese. Med alltså bredden i den här antologin. Det är så otroligt många olika teman och vi skriver verkligen på olika sätt och är intresserade av olika saker och det märks så tydligt sådär, i tonen och innehållet. Okej, ska vi börja fundera lite på det här med spänning då? Vi har ju två stycken givna, tänker jag här, alltså ni är ju ändå deckarförfattare, Kristoffer och Anna-Maria, så jag tänker vi börjar någonstans där med er.
Och så ska vi mangla Therese sen. Jag tänker, alltså, varför skriva spänning liksom? Varför överhuvudtaget? Varför har ni hamnat där? Anna-Maria, vad börjar du? Ja, men det är ju det här, man går omkring och funderar över saker. Nu var ju Gävlebocken ett tydligt exempel på något som jag gått och funderat över. Men grundinställningen är ju det här, vad är det som gör att du kan gå så långt så du bryter alla lagar och faktiskt begår ett mord? Vad är det som gör att du trillar över kanten? Så det funderar jag mycket på, och det som jag tycker är så härligt i böcker, det är ju att man får vara den här lilla flugan på väggen. Man får ju följa med i mördarens fotspår, om det är det perspektivet. Man får följa med i offrets fotspår ibland, och andra gånger så är det du som sitter där och gissar. Du får ju vara den smarta detektiven, eller vem det nu är som är huvudkaraktären. Så att jag tror att jag är så intresserad av det som jag inte skulle kunna tänka mig att göra själv. Men i bokens värld så är jag Gud, och då kan jag göra precis vad som helst. Det är så härligt. Och det där går ju egentligen att generalisera till alla författare, tänker jag. Alltså, hur? Ja, ja. Man får leva som i ett helt, i en annan värld liksom, när man gör det här. Mm. Exakt, sen gör ju inte karaktärerna alltid som vi vill, men det är ju en annan sak. Det är ju liksom lite senare, från början så skissar vi upp någonting i alla fall som vi tänker att det här vill jag skriva om. Mm. Det är väl också rätt mänskligt, är det inte det? Alltså, att de inte gör som, menar, vilka människor gör som man vill, det är väl mer sällsynt, tycker jag. Ja, precis. Ja. Du då, Kristoffer? Mm. Ja, men jag tror spänning är ju någonting som ligger alla väldigt nära. Alltså hjärnan är ju lite funtad så att den älskar ju gåtor, och den vill ju veta vad händer sen. Och där är ju spänning ett väldigt, alltså, framförallt nu är spänning såklart ett väldigt brett begrepp inom genren, men om man tittar just inom deckarbiten då, det är någon sorts mordgåta eller någonting har skett, och det, då vill ju hjärnan veta, vad är det som har hänt? Man vill få ett svar. Och det är ju mycket det som har hjälpt att vi har som folkslag eller människor liksom tagit över och blivit den dominerande arten på den här planeten. Det är just för att vår hjärna funkar så. Vi strävar hela tiden framåt, framåt, framåt och vill veta. Och där tror jag spänning är ett liksom klockrent sånt moment, att vi hela tiden får svar på de här gåtorna. För det finns ju mycket annat i livet som vi inte kan få svar på. Som vi inte vet, där vi inte har kontroll. Men här får du ett kontrollerat, i en kontrollerad form. Och det är samma sak med liksom varför det är skräck så populärt. Men det är ju det att det är lite kul att bli rädd. Men när man vet att man är helt trygg samtidigt. Det är lite dubbel natur. Det är ju inte kul att liksom vara ute i skogen på riktigt och bli jagad av en yxmördare. Men det är lite spännande att se det på film, och man kan få lite adrenalinkicken. Men man vet att man är i en väldigt trygg miljö. Så att det är någon sorts, återigen den här dubbelnaturen antar jag som vi alla har. Saker man inte skulle vilja uppleva överhuvudtaget på riktigt kan vara kul att uppleva i fiktiv form. Man har den här tryggheten men ändå kan leva sig in i och uppleva det här spänningsmomentet. Mm. Ja, alltså det här är ju jätteintressant. Jag har ju, det har jag ju sagt flera gånger nu, men jag har blivit lite feg på de senare åren, så jag vågar knappt läsa era böcker liksom. Och då är inte det blodigaste man kan komma över. Där. Så att men jag har börjat komma över det nu. Men så att jag skakar ju på huvudet lite grann när du menar på att alla tycker att det är kul. Men då, och då kommer jag också tänka på, just för att du sa yxmördare i skogen, att för det här är ju väldigt spännande på något sätt hur verkligheten och fiktionen ändå hänger ihop. Alltså för att jag vet att jag var ute i skogen en gång, och så kom jag hem och så berättade jag om ett möte som jag hade haft med en man som kom gående där på stigen, och min dotter tittar på mig med uppspärrade ögon och säger: men mamma, du fattar väl att du inte kan prata med en man som går runt med en motorsåg? Nej, det förstod jag inte, men att läsa om en man som går med en motorsåg, nej, det vet
inte om jag klarar. Ja. Ja, spänning kan se olika ut. Tusen tack hörni. Ja, men så är det absolut. Ja. Ja, visst är det så. Och jag har blivit modigare. Och spänning kan ju se lite olika ut. Och det tänkte jag vi skulle prata om nu. För att jag tänker på dig Therese som skriver om alltså skriver feel good romance men gärna med lite spänning i. Jag skriver ju vardagsrealism åt det hållet och det finns ju ändå spänningsmoment i de här texterna också. Vad tänker du kring det liksom? Nej, men det är som du säger, det finns spänning i vardagen för att det är jättespännande att läsa en deckare, men alla råkar inte ut för mod och sådana saker, utan när jag skriver så vill jag ha någonting som man kan känna igen sig i och lite sådana saker. Spänning i sånt som är avundsjuka eller någonting annat och sen är ju jag sån också som tycker om att gå åt lite det här övernaturliga hållet. Vad är det som finns där borta i ögonvrån? Är det någonting verkligt eller inte verkligt? Är det någon som jävlas med mig eller är det ett spöke? Sån spänning tycker jag är lite mer roligt. Man ska ana. Det behöver inte vara så blodigt kanske, men en liten aning där. Mm. Men finns alltså, det där är väl om vi ska titta lite på olika tekniker. Det där har vi väl ändå en teknik, va? Det här att liksom ge lite ledtrådar så att man just får en känsla av. Men man kanske inte exakt vet vad det handlar om. Liksom. Mm. Aningen där. Mm. Ja, hur gör man då? Får jag höra? ska vi prata om det? Hur bygger man mer än aningar? Så här? Vad kan man... Hur kan man tänka sig att gå tillväga? Ja, men det är väl busenkelt till att säga. Det är bara att lämna en cliffhanger i slutet av varje kapitel så kommer folk läsa ut den där boken på 0 sekunder. Det är väl inget... Eller hur? Problem. Korta kapitel och så en cliffhanger så att man liksom... Ja. Då kan man inte släcka lampan utan man måste fortsätta. Mm. Ja, nej, och det är så att säga och tycka vad man vill om Dan Brown, alltså Da Vinci-koden. Man kan tycka vad man vill om både själva berättelserna och hur han skriver, men hans enorma styrka och storhet ligger ju just i det där rappt tempo, korta kapitel, och så har han en cliffhanger hela, i varje kapitel slutar med en cliffhanger. Det är helt otroligt, få andra författare som lyckas med det, och med tanke på att han har en snitt är strax över 100 kapitel per bok, så är det ganska många cliffhangers han får till. Och hur inte avslöjar liksom gåtorna, det är hela tiden, ja, det aset som Therese är inne på, det anas lite att här finns någonting mer, någonting lurt är det, någonting annat, kanske övernaturligt, han har ju lite det där, så visar det sig alltid att det inte är det, men det kan ha varit. Så att skriv som Dan Brown då, det är väl ja, men han är ju också ganska bra på att sprida ut sig över många sidor. Alltså de är ju inte korta de böckerna, så att det är ju verkligen mycket arbete bakom. Oh ja. Ja, har vi några fler favoritverktyg? Jag tycker om att jobba med miljön för att få till spänningen. Alltså såna här små grejer som väder eller vad man är för någonstans och sådana saker. Det tycker jag är lite spännande. Mm. Om man säger så. Sånt kan jag vara väldigt spännande. Mm. Nu kommer jag att tänka på, jag lyssnar på en bok just nu. Jag lyssnar alltid på någon bok, men just nu så lyssnar jag på en bok. Och då är det just ett spänningsmoment där man får se att det är en bil som parkerar i närheten av en person då, av själva huvudpersonen. Och så får man veta exakt vad det här är för en bil. Och så tänker man så här, ah, det där är hon. Och sen så får man möta henne lite senare och så kör hon en annan bil. Det här har man ju verkligen byggt upp det genom den här bilen. Liksom, att då ska jag tro att det var hon och så var det inte hon. Och nu börjar jag undra, vem är det då? Liksom, då måste det vara någon annan person. Eller har hon två bilar? Det är typiskt en sån där sak som man kan använda, tänker jag. Mm.
Men det är så kul det här med hur man ska ana, så att man inte ska avslöja. Det som Spielberg i Hajen, filmen Hajen, så får man ju aldrig se Hajen förrän, jag kommer inte ihåg exakt, men det är väl 1,5 timme in eller något åt det hållet. 1 timme och 20 minuter in i filmen. Men man har varit i vattnet som Hajen flera gånger, så man har sett saker och ting ur dess perspektiv. Så många tror ju att de har sett Hajen innan den faktiskt dyker upp i rutan på riktigt. Eller om man tar Hitchcock i Psycho, den här berömda duschscenen, knivmordet så att säga i duschen. Där är det också så, jag tror nästan alla som ser den filmen är helt 100% övertygade om att den är väldigt brutal och att man ser hur kniven går in i den här kvinnan om och om. Men kniven, den är inte ens i närheten av henne faktiskt, någonsin. Han har bara klippt det så att hjärnan tror. Återigen, man anar, det är mer den här. Man visar inte rakt ut, utan man får ana och så bygger hjärnan resten, ihop resten själv. Så det blir mycket värre i huvudet än vad det faktiskt är i. Så jag tror det där, liksom att om man kan lyckas med det, få folk att gissa och liksom, och det behöver inte vara i deckarsammanhang, nu tog jag två ganska blodiga exempel, men det kan ju vara i romance eller feel good också, att kommer de här få varandra och blickar som möts eller inte möts och ja, så att det går att bygga spänning i vad som helst, eller vilken genre som helst. Ja, det gör det verkligen. Ja. Och jag tror ju också det här med när du skriver karaktärer, om du ser till att de gör någonting konstigt så blir ju läsaren väldigt misstänksam mot den här personen fast den kanske inte har gjort någonting. Så att liksom slänga in lite så här konstigheter som folk gör, felsägningar, att man kommer på att en av dem ljuger, varför ljuger de, det är också jättebra. Eller så här som jag vet många avslutar kapitel och då ringde telefonen och hon sa jaha och så försvinner det. Det är jättebra cliffhanger. Då vill vi ju veta samtalet och så kommer det något annat liksom. Mm. Mm. Ja, det är otrevligt faktiskt. Det är då man inte kan sova. Ja, precis. Jag tänker också på det är lite som det du var inne på Kristoffer, med där att inte liksom visa allting, eller så visar man det, men att låta karaktärerna säga en sak och tänka en annan eller agera på ett sätt som inte stämmer överens med det som den säger. Det är ju också en sån sak som gör att man förstår att vänta, här är någonting som är lite vajsing liksom. Mm. Mm. Nej, och det där är ju ett ganska bra knep när man skriver dialog överlag, att och det är därför dialog är trixigt att skriva, för att det ska ju föra handlingen framåt på något sätt. Man ska ju få information utan att det blir för mycket. Det ska inte vara skriva läsaren på näsan liksom i dialog, vilket är lätt hänt. Samtidigt så är det då att varje karaktär har ju sin egen agenda. Så att dialogen, en riktigt bra dialog är uppbyggd att de håller ju aldrig med varandra egentligen. För man har ju sin egen agenda, och kan man få till en sån dialog, då har man ju kommit en lång bit på vägen. För att alla har ju sin grej liksom och tänker på sitt. Och liksom, så man får den här kampen i dialogen mellan varandra. Mm. Det är rätt spännande. Det är också till de svåra bitarna tycker jag. Mm. När man sitter och skriver. Mm. Och samtidigt får du låta någorlunda naturligt också. Så att det inte ska vara stiltigt. Och här kommer man exposition bara. Då varsågod. Ja, men precis, det var ju det också, att det ska liksom kännas som att man är där på riktigt med riktiga människor liksom. Mm. Vilket lätt jobb ni har valt, hörni. Mm. Eller hur? Sen kan man göra det tvärtom också, vi har pratat om att man ska låta folk ana så där, men om vi går Hitchcock igenom mina favoriter, så jag kommer tillbaka till honom. Han sa ju också så här, ibland blir det mer spännande om man vet exakt vad som är på väg att hända. Och hans exempel var ju där att om du har en scen, ja men ett par sitter och pratar vid frukostbordet och det är lite dialog om morgonen och så vidare. Och sen helt plötsligt sprängs rummet, så har inte det varit så spännande för den här explosionen sker. Men om du då först filmar att det finns en bomb under det här bordet och sen filmar upp på det här paret när de sitter och pratar om sina frukost, då blir det en helt annan nerv i det, för då vet vi ju. Och gärna en tickande klocka så att man ser att det är 45 sekunder kvar eller någonting. Så att det är, ja, ibland ska man visa för mycket och ibland ingenting alls. Så att det är... Men precis.
Och där tog du upp en annan grej, det här med tidsramen. Det finns ju rätt många sådana, både böcker och filmer, tänker jag, som, där man har en tidsram, att någonting måste ske inom en viss tid för att annars så kommer det att smälla i luften. Eller någonting sånt. Det är ju spännande när man jobbar mot en tid. Mm. Ja, halva Bondfilmerna bygger väl på det ungefär. Ja, precis så. Ja. Precis så. Ja, men jag tänker Dan Brown, hans karaktär ska ju lösa saker på 24 timmar. Han är ju extremt snabb, så man tycker ju synd om, jag kommer inte ihåg vad han heter, Langdon eller någonting, va? Langdon, ja, Robert Langdon. Langdon. Robert Langdon, ja, han får ju aldrig sova, stackaren. Han springer mot klockan hela tiden. Ja, det är sant. Alla hans böcker spelar sig inom, precis, inom 24 timmar. Det är faktiskt sant att göra, just för att hålla tempot då. Precis. Och då blir det ju spännande då för oss som skriver andra saker, som jag, som till exempel i min novell, där händer ju egentligen ingenting. Alltså, ja. Så, okay. Köp och läs gärna Ljuskuggor. Läs gärna Dunkel. Nu säljer du in det riktigt bra här, Jeanette. Nej, men allvarligt. Hon, den här karaktären, hon går ju och tänker mestadels, och sen händer det saker runt omkring. Men det är väldigt långsamt egentligen. Men att det går ändå att få in spänning just med de här verktygen som vi pratar om. Att man ger inte om att det kommer att kunna hända någonting. Det är någonting konstigt som händer eller sådär. Så kan man få in spänning ändå. Så att det är ju inte bara för spänningsförfattare verkligen. Sen tänker jag ju så här också, att en text är ju bra om den är rapp ett tag. Men sen att man får vila lite grann i texten innan den blir rapp igen och det händer jättemycket. Så att det är nog en del av många berättelsers karaktär. Mm. Och sen är vi ju olika i vad vi tycker om att läsa också. Alltså en del vill ju ha långsammare texter, andra vill ju ha snabba texter. Mm. Så är det ju. Men nutidsmänniskan är en snabb varelse. I alla fall vi civiliserade. Hörrni, ni, vi ska prata lite grann om... Vad har vi pratat om? Vi har pratat lite grann om hur man skulle kunna göra. Men om jag frågar så här... du har varit inne på det, Kristoffer, så du kan få utveckla det lite grann. Vad är det svåraste med att vara spänningsförfattare? Ja, nej, men det är ju för mig, jag ska inte säga för alla naturligtvis, men att hitta en cliffhanger lite grann i varje kapitel. För det kan ju också lätt bli krystat. Att man vet att nu måste jag tvinga fram någon sorts cliffhanger här i den här scenen. Ja, det är ganska knepigt att få till det på ett snyggt sätt. Och sen ändå bibehålla, jag jobbar oftast med två parallella handlingar i mina deckare, så att du har huvudhandlingen och sen en liksom, sekundär handling då som parallellt löper, så att man kan korsklippa mellan, för att den korsklippningen gör ju också att det bygger en viss spänning. Det är ju liksom ett verktyg egentligen för att använda, att just när det börjar bli lite spännande i den primära, ja, men då klipper man den och så går man till den sekundära och så följer man det ett tag, så när det börjar bli väldigt spännande, ja, men då byter man tillbaka. Och det gör ju förhoppningsvis då att läsaren vill hänga på. Och det är inte alltid heller helt lätt att liksom tajma de här kurvorna i dramatiska eller dramaturgiska kurvorna, hänger med varandra på rätt sätt. I de här två, bland kanske till och med tre berättelserna, om man nu vill vara riktigt avancerad. Mm. Så att ja, det skulle jag säga, att bibehålla spänningen på det här sättet hela tiden. Mm. Utan att avslöja för mycket, skulle jag säga är det som är lite knepigt i det hela. Mm. Ja, men det kan jag förstå faktiskt. Timingen är ju viktig naturligtvis i alla berättelser, men här blir det ju extremt viktigt att det kommer liksom på rätt plats. Och karaktärerna utvecklas ju också även i en sån här bok, så det ska också tajmas liksom, att det stämmer överens. Mm. Mm. Tackar för det. Vad säger du, Anna-Maria? Har du några svårigheter att komma med? Ja, alltså det... Man vill ju... Allting är väl svårt. Olika tidpunkter, så att säga. Men jag tror att det jag tycker är svårast just nu, det är väl det här att verkligen
få en berättelse som drivs bra framåt. Och som Kristoffer var inne på, liksom att man i dialogen kanske är ännu mer tydligare på att olika människor har olika agender. Jag menar, jag tänker på, vid ett annat tillfälle så läste vi böcker från 40-talet och då var det väldigt mycket berättande och miljöbeskrivning. Nu ska ju allting gestaltas, så jag kan tycka det är svårt. Och jag är ju en berättare i utgångspunkt, så att jag kan jobba mycket mer med gestaltning, skulle jag vilja säga. Mm. Och putsa till dialogerna ännu mer. Liksom. Mm. Intressant. Mm. Jag tänkte att du också, Anna-Maria, skulle få... för vi hade nämligen en workshop häromdagen där du berättade om de fyra M:en. Vill du jättesnabbt dra dem? Och så säger jag till dig som lyssnar nu att lyssna, har du en penna så notera. De fyra M:en, för vad Anna-Maria gjorde med oss, det var nämligen att hon gav oss de här fyra ämnen, hon gav oss 5 minuter, tror jag det var. Och så fick vi skriva stommen till, alltså som en kort plan till en spänningsbok, eller berättelse. Otroligt spännande, berätta! Alltså det handlar om är ju egentligen att när man skriver en berättelse vilken som helst så behöver man ju ha ett tema och ett syfte. Och i deckare då så tänker man ju först, vem är mördaren? Vad är motivet? Vad har mördaren för motiv? Vilket medel använder mördaren? Och i vilken miljö och när dödar den? Så det är de fyra M:en. Sen så byggde vi ju på det när vi hade våran workshop där vi också sa M-hangers, som egentligen handlar ju om de här cliffhangers då. Så att det var ju ett litet konstruerat ord. Men så tanken är, man måste ju ha ett syfte till varför man begår ett mord. Så det var ju det vi tränade på. Och vem som mördar. Sen kan man ju hitta massor med personer på sidan om som är misstänkta och lite konstiga och sådär. Men också medlet, för vi dödar ju på olika sätt. Och vilken miljö dödar vi? Eller när har vi tillfälle att begå det här mordet? Mm. Så det är de fyra M:en. Mm. Det var en jätterolig övning och vi kom fram till jättemånga olika spännande historier. Bland annat så jag tillät mig att springa loss lite grann så att jag fick en karaktär som skulle ha ihjäl en poddvärd. Och eventuellt då så skulle den bli strömförande eller så skulle hon slå honom i micken i huvudet. Så man kan ju också bara ha roligt om man vill. Ja, men exakt. Och sen så kan man ju också tänka så här att om man känner med Gud, jag har ingen aning om, så kan man ju lyssna på många av de här poddarna som finns eller filmer som finns kring true crime. För faktum är att det begås ju väldigt mycket mord av olika anledningar och där får du ju svar på alla de här fyra. Då kan du bara ta och skriva en egen historia med inspiration från det. För oftast är tyvärr verkligheten värre än vad vi skriver om i böckerna. Ja, så är det. Och det är ju ytterligare ett ämne faktiskt. Just det här, alltså ibland så är det ju verkligen så att man inte kan skriva så som det är i verkligheten utan man behöver göra annorlunda. Vill du lägga till något, Kristoffer? Ja, jag tänkte precis som vi pratade fyra bokstäver så skulle jag vilja lägga till fyra S. Men också som fyra S i en kortlek kan man säga lite grann då. Men det finns, jag har ju läst väldigt mycket svenska deckare och väldigt mycket internationella också visserligen, men med väldigt många svenska deckarförfattare. Och det som är att där, vad du fick av Anna-Maria, det var ju själva motiv och metod och så vidare. Men du har ju också karaktärer i böckerna och det är där mina fyra S kommer in. Så du har snuten. Under det faller all typ av de på rätt sida lagarna. Så det kan vara jurister, advokater, poliser, detektiver, vad det nu än är, som liksom löser fallet och jobbar mot det. Sen har du andra S:et, det är ju skurken. För det finns ju mängder med berättelser som spelar sig från skurkens perspektiv. Snabba cash till exempel och det finns ju andra mängder med exempel. Du har sedan skribenten. Det finns ganska många sådär författare eller journalister eller liknande går in och löser de här mordfallen. Läckberg har ju, det är ju en författare egentligen då, hennes karaktär där i de här fjällbacka. Och sen har du den sista kategorin är sköterskan. Det har poppat upp på senare tid väldigt mycket läkare och sköterskor på olika slag som hjälper polisen på något sätt. Så där har du dina fyra S.
Att det är bara att välja och vraka. Så då har du karaktärerna och sen är det, har du motiv och mordmetoder. Sen är det bara tuta och köra. Så att 4M och 4S, då kommer du långt tillsammans med den här M här. Underbart! Vi ses på bokmässan nästa år, eller hur? Ja, men jag måste ju bara säga en sak om det, på tal om fantastiska berättelser. Jag har precis just läst en bok som vi skriver om med författare som berättar om författarmord på en bokmässa. Just det. Vilken idé, va? Ja. Så man kan ju ta död på sina kollegor också om inte de behagar. Men Anna-Maria, nu skickar jag ut dig snart. Ja, hörni, det börjar bli dags att avsluta. Men vi ska höra med Therese om hon har några svårigheter kring spänningsförfattandet att bidra med. Ja, alltså min svårighet ligger ju att inte överdriva. Eftersom jag vill hålla mig helst utanför polisvärlden och mordvärlden, men ändå få till spänning, så är det ju att liksom att balansera på den här gränsen så att det verkligen blir spännande, men att det blir mer vardag som för de flesta som inte är med om mord eller poliser eller någonting sånt. Och ja, hålla mig på den sidan. Det är nog det svåraste, för det är lätt att vilja tro att det blir spännande genom att lägga till och lägga till och lägga till när man egentligen ska plocka bort och plocka bort och plocka bort för att det ska bli mer spännande. Så där, den balansen är nog den svåraste för mig. Mm, just det. Det har med trovärdigheten att göra också. Ja. Tänker jag. Att om det blir för överdrivet så blir det liksom inte trovärdigt. Nej. Det blir inte heller spännande, för det blir bara... Nej, det blir bara lite tråkigt, tror jag. För mycket och för lite. Det ska vara lagom. Mm. Ja, tack för det. Vad härligt, hörni. Då börjar det faktiskt bli väldigt dags att tacka för oss för idag. Och jag tänker att vi ska avsluta med, alltså det förra gänget i studion, då fick avsluta med att svara på er fråga kring spänning. Så då är det väl inte mer än rätt att ni får svara på deras. Så då tänker jag så här, någonting kring att skriva noveller, ditt bästa tips kanske till den som vill prova på eller den som vill förfina eller sådär. Nu har ni ju redan gett massor av bra spänningstips, men kring novellen. Vem vill börja? Åh, de är ivriga, alla vill börja. Anna-Maria, börja du. Ja, absolut, alltså det som är att jag behöver ha en plan, för helt plötsligt har jag inte så mycket utrymme som jag är van vid en roman. Så att jag behöver verkligen ha den här synopsis eller planen för den här berättelsen så att jag får plats med allting. Det skulle jag säga. Mm. Just det. Bra, tack. Ja, Therese, du var också lite ivrig där, hörde jag. Ja, jag var lite ivrig och Anna-Maria snodde min grej. För att det är precis också det, en plan för att liksom hålla den dramaturgiska kurvan även i novellen. Men jag kan ju lägga till då också att försöka tajta till allting så att man får in så mycket mer i det här lilla formatet. På det sättet, lite mindre ord men kanske liksom... Ja, på det. Ja, ni förstår vad jag menar. Alltså, ja, mycket liksom liten plats. Ner. Det är ju ett kort format. Ja. Novellen är ett kort format och okay. Det är det som är utmaningen. Jag tänker att därför blir det kanske också lite överraskande att ni säger plan. För jag tror att många kanske inte gör en plan eftersom det är en kort text. Så den går att hålla reda på. Men det finns ju en dramaturgisk kurva även i en novell och gärna att man avslutar med en twist eller någonting sånt. Mm. Så det. Precis som att vi gärna har en dramaturgisk kurva i varje kapitel i en roman. Alltså att man vill ju hela tiden att det ska finnas någon form av linje. Och det har ju också att göra med tajtandet. Att man får en tajtare berättelse på det sättet. Tack Therese, bra! Kristoffer då, har du något tips? Ja, nej men, jag håller absolut med både Anna-Maria och Tessan såklart. Det är viktigt att ha en plan, nästan ännu viktigare höll jag på att säga, när det är så kort format. För att det ibland kan korta berättelser vara svårare än långa egentligen.
Sen tror jag att man måste våga måla med väldigt breda penseldrag. Du kan inte ägna 10 000 ord till att beskriva en karaktär så att man liksom ska lära känna den personen, utan då är novellen slut för länge sedan. Så att det gäller att med ett par breda penseldrag bara måla den här personen snabbt, skissa liksom på, och våga inte djupdyka i allting. Vilket ibland kan kännas lite skrämmande, men använd lite klichéer och lite sådär. Man kommer undan med det i en novell på ett annat sätt än vad man gör i en roman. Sen tror jag det är jättebra att läsa noveller. Alltså så här, jag tycker Hemingway till exempel är ju fantastisk på noveller. Stephen King, han har ju släppt hur många novellsamlingar som helst. Han är ju helt otrolig på att hitta det där. Det finns ju såklart många, många, många fler. Men gå in och läs ett gäng noveller och se, titta, analysera hur de är upplagda också. Mm, det är ju ett jättefint tips också, verkligen. Tusen tack! Och med det fick Kristoffer sista ordet. Förutom jag då, som tänker vända mig till er och säga att idag har vi alltså pratat med mina kollegor ur novellantologin Julskuggor. Läs den gärna. Och låt oss veta vad du tyckte om läsningen. Jag hoppas att du blivit inspirerad och även nyfiken på mina gäster. Så googla upp dem och deras böcker. Jag skrattar för att nu visas det upp böcker här ifrån alla håll och kanter. Precis, där har vi Julskuggor. Så jag hoppas att du har blivit inspirerad och även nyfiken på mina gäster. Så googla upp dem och deras böcker eller klicka in i programinformationen och klicka dig in på deras sidor och sociala medier. Du kommer att hitta all information i programinformationen. Vi är alla glada att få höra av dig och följs gärna åt på våra skrivandes vägar. Tusen tack till dagens alla gäster och till dig som har lyssnat. Jag ser fram emot att få träffa dig igen i nästa avsnitt. Hej då! Hej hej! Du har lyssnat till Skrivradion med mig, Jeanette Nemi, kreationslotsen. Vill du vara säker på att inte missa något avsnitt av Skrivradion, så se till att prenumerera på Skrivradion i din podcast-app eller på YouTube. Du är också varmt välkommen att lämna betyg, recensioner eller kommentarer med hashtag Skrivradion. Kom ihåg, en sida om dagen ger 365 sidor på ett år. Dags att skriva!